Enhetsomvandling, längd. Och längdenheter lär man sig först och sen kan man gå vidare på areaenheter och volymsenheter. Längdenheterna bygger ju på att det går 10 mm på 1 cm, 10 cm på 1 decimeter, 10 decimeter på 1 meter. Det bygger alltså på att på vårt 10-system att man gör talet 10 gånger större, man gör talet 10 gånger mindre, så byter man enhet. Jag ritar upp det här så kan vi titta på det. Så brukar jag rita upp det. Millimeter, centimeter, decimeter, meter. Men sedan blir det ju ett treskutt i kilometer. För här ska det vara 10 meter, 100 meter, 1000 meter i en kilometer. Annars är det ju hela vägen 10, 10, 10. Man flyttar talet ett steg, då gör man det 10 gånger större, 10 gånger mindre. Vi ska titta hur jag jobbar här, så kan man använda sig av samma sätt när man jobbar med areaenheter och volymsenheter. 200 cm, det skriver jag in här, 0, 0, 2. Så, då kan jag läsa av, vill jag läsa av hur många decimeter det är, då stannar jag här. Då läser jag att det är 20 decimeter. Jag kan också läsa av det som 2 meter. Jag skulle också kunna lägga på nolla och då skulle det bli 2000 mm. Men svaret på första uppgiften, 200 cm, skulle då vara, jag ställer mig bakom decimeter och läser av 20 decimeter. 3 meter i decimeter. Då fyller jag på i decimeterkolumnen, då ser jag att 3 meter, ja det blir ju 30 decimeter. 42 decimeter, hur många meter är det? 42 decimeter, det blir ju 4 hela meter och 2 decimeter, det vill säga 4,2 decimeter. 4 hela meter och 2 decimeter, 2 tiondels meter, 4,2 meter. Sen har vi 35 centimeter, då skriver jag i 35 centimeter. Då skriver jag alltså femman först, entalet sen tiotalet. 35 cm kan jag då läsa som 3 hela decimeter och 5 tiondels decimeter. 3,5 decimeter. 2 kilometer. Hur många meter? 2000 meter. Skriver på 0, 0, 0 och en 2. 2 hela kilometer. Det blir då 2000 meter. 435 centimeter i meter. 435. Det blir 4 hela meter, 3 tiondels meter och 500 meter. Och det skriver jag då som 4. Sen sätter jag kommatecknet efter. Det var ju meter jag skulle läsa av. 4,35 meter. Jag kunde läsa det som 43,5 decimeter, 435 centimeter eller 4350 millimeter. 3,7 meter, hur många millimeter? Tre hela meter, sätter jag trean där, 7 tiondels meter och sen fyller jag på med nollor. 3700 millimeter. 975 millimeter, hur många decimeter? 9 decimeter, 75. 9,75. Så när du ska göra enhetsomvandling längd, sätt upp millimeter, centimeter, decimeter, meter med ett skutts mellanrum. Det är alltså gånger 10 om man flyttar talet ett steg. Och sen får du ha kilometer med tre skutts mellanrum. Sen är det bara att skriva in det, testa själv och skriv in det och försök
lösa uppgifter på detta sätt, så kan du lösa de mest svåra uppgifterna utan risken att det blir gånger 10 dividerat med 10, för mycket, för lite. Jag kan skriva in svaren innan vi bryter här. Så.